Godmorgon allihopa och välkomna till sista avsnittet av Eurotrack. Först så vill jag bara säga att spelet hakade upp sig förra veckan, tror jag det var. Så att jag har fått börja om från början på spelet. Nu har inte jag en egen lastbil tyvärr. Utan vi får köra en ordnad. Men vi ska ändå försöka hitta ett jobb i Umeå eftersom det var där vi slutade sist. Och så får vi se vart vi hamnar. Så att vi hoppar rätt in i spelet. Och så ser vi vart vi hamnar. Då går vi in på arbetsmarknaden och så tar vi snabbjobb. Och sen ska vi upp till Umeå. Och då tycker jag att vi kör till Sundsvall eftersom vi ska fortsätta ner genom Sverige. Så att det får bli Umeå till Sundsvall. Så tror jag det blir en lagom lång video. Sen kommer jag då alltså släppa de här videosarna på fredagar som vanligt, men jag kommer släppa dem klockan 6 på kvällen eftersom jag fick inget svar på min fråga ifrån förra avsnittet om ni ville att jag skulle ha klockan 4 eller klockan 6. Och därför bestämmer jag då att det blir klockan 6. Och ja, det får bli så. Men jag hoppas att det duger för er. Men nu sätter vi igång. Välkomna till sista episoden. Jag kommer börja köra lite mer seriöst, försöka åtminstone så bra jag kan. Så blir det lite roligare för er också, tror jag. Den klarar sig och det är huvudsaken. Thank you.
vet inte jag vad jag kommer lägga upp för spel nästa fredag. Med tanke på att detta är sista avsnittet av säsong 1. Men säsong 2 kommer ju så småningom. Jag ska försöka hitta på något roligt spel till nästa vecka. Av de spelen jag har i alla fall som jag tror kan gå och göra någon rolig video av. I säsong 2 så hoppas jag att jag har köpt en egen lastbil i alla fall igen. Och om jag inte har det så gör vi det tillsammans och stylar den och så. Vi får se hur det blir. Det blir säkert bra.
varit tyst en stund, men jag, som sagt, jag koncentrerar mig så mycket så att jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Jag hoppas att ni har gillat första säsongen, även om den har varit lite annorlunda. Med tanke på hur sista avsnittet blir, så blir det väldigt annorlunda. Och det var anledningen till att spelet kraschade och jag fick börja om. Det var att jag hade laddat ner lite nya mods jag ville testa. Och så gjorde det så att det hela spelet kraschade. Och det fanns liksom inget jag kunde göra åt det. Tyvärr. Ja, det är rödljus, så det är bara att vänta. Där framme är vår destination.
att jag råkade svänga mot rätten, men jag orkade faktiskt inte vända. Sådär, då var vi framme och lastar av. Vi ser ut med här. Och mycket pengar och mycket XP. Och vi gick upp till level 64. Gjorde vi. Ja. Det var allt jag hade att bjuda på i detta avsnittet. Ber om ursäkt om jag inte pratar så mycket. Men ni bör vara lite vana vid det nu. Om du är ny som tittar, tryck gärna på prenumerera. Tryck på ringklockan så du inte missar fler spelvideos. Och om denna video kan få 25 likes så skulle jag bli otroligt glad. Jag vet att ni kan tumma upp den här till 25 likes. Det vet jag att ni klarar. Men tills vi ses nästa gång så blir det ett nytt spel. Vad för spel vet jag inte än. Det ser vi då. Men ni får ha en otroligt bra fredag. Så ses vi om en vecka igen. Ha det bra. Hej då. Tell me that you love me, even if it's fake, 'cause I don't fucking